Välkommen till Audioguide Rocksjön. Här berättar Björn Gustafsson, ordförande i John Bauer Frisbeegolfklubb, om sporten och banan i Rocksjön. Den uppfanns under 70-talet. Någon kom på att man kan ju kasta med ett, jag vet inte om det var ett lock, men man började åtminstone experimentera med att kasta med just en frisbee då. Och sedan har den ju utvecklats. Man såg ju möjligheten att kombinera det där med golf. Och så skapade man då korgar med kedjor på som fångar upp disken. Men i övrigt så är det ju, påminner det ju väldigt mycket om bollgolf. Som där det går ut på att på så få kast som möjligt ta sig från utkastplatsen till korgen. Banan har funnits sedan 80-talet. Nuvarande klubben bildades 98. Men det har kastats sedan 80-talet och banan har legat här i Knektaparken hela tiden. I Rocksjön har vi en 18-hålsbana som är ganska prövande på grund av att det finns en hel del vatten. Det märker ju ofta nybörjare att det blir lite simmande och lite förlorade diskar. Men för att även ha något för dem så har vi en 9-hålsbana som inte går längs med vattnet utan där kommer man undan med diskarna i behåll. Vad som karaktäriserar just Knektaparkens bana är framförallt att den är i en parkmiljö centralt i en stad. Ofta ligger de en bit utanför, lite mer svårtillgängligt. Här har man väldigt lätt att ta sig ner till parken. Och man träffar övriga människor också som rör sig i parken. Det gäller såklart att ta hänsyn till alla som rör sig i parken när man kastar. Men det ger en mer levande bana. Hålet är uppbyggt så att man kastar ifrån ett utkastplatta som vi, här har vi betongplattor utlagda där vi har utkastet. Sen är hålen ungefär 100 meter långa och avslutas med en metallkorg. Det är en korg som sitter en meter upp från marken ungefär med hängande kedjor som ska fånga upp disken. Och på toppen står det vilken siffra som hålet har. Och det är alltså dit man ska träffa. Man är klar med hålet när disken sitter i kedjorna eller har trillat ner i korgen under.